HF Offshore Race presenteras av Avantime, marknadskommunikation och strategisk IT. Bilia Group, BMW i Stockholm och Göteborg. Screen 9, videolösningar för internet. Och Helly Hansen. Då är vi alltså i Sandhamn och Blackpearl har kommit till Sandhamn. Välkomna för det första. Tack så jättemycket. Hur har ni haft det? Underbart. Den här dagen är den bästa i vårt liv. Var flera som sa här. Fantastiskt. Vilken fantastisk insegling ni får. Solen är igång, det blåser stadigt. Nej, vad känns det? Det är helt fantastiskt. Det kunde ha gått lite bättre, men vi är jätteglada att det har gått så bra som det har gjort. Om ni blickar tillbaka lite grann då på racet, vad skulle man kunna gjort annorlunda för att plocka in mer? Det är svårt att säga. Det är en del vägvalsbeslut som man inte har någon riktig koll på. Man går ju på fakta som man inte är riktigt säker på. Och vi gjorde vad vi kunde och vi gjorde det bra. Vi var rätt dåliga där på Kanonsfjärden. Det kan jag skämmas för faktiskt. Men i övrigt var vi bäst. Vad hände på Kanonsfjärden då? Nej, vi fick inte höjd och inte fart. Det var något som vi gjorde tokigt. Och båten är ny för oss, vi får ju träna lite. Men efter det så är det ett sammansvetsat gäng som har tagit till Gotland. Precis. Så är det. Vi ska sova i sked allihopa. Nej, jag skojar bara. Vad mysigt. Tack så jättemycket och välkomna. Tack.